Hej! Jag heter Adam Pankvist och jag är industridoktorand eller företagsdoktorand på Högskolan i Skövde. Eh, och jag jobbar till vardags på Insert Coin som är en gamification-studio i Göteborg som finansierar den här eh, eh, forskarutbildningen. Jag forskar på gamification, det vill säga hur man flyttar ut spelmekaniker från spelen och sätter in dem i en icke-spelverksamhet. Det skulle kunna vara träning, life science, e-hälsa och e-learning. Men det kan också vara inom resurssparande och en hel del inom farma. En av de stora frågorna som jag lyfter som är så viktig i skolan är hur vi bygger motivation för eleverna och hur vi kan öka elevernas engagemang för de olika skoluppgifterna. För det vet vi idag att skolan tävlar med den uppmärksamhetsekonomi som de stora sociala medier eller stora applikationerna har implementerat i deras vardag. Och hur ska då skolan kunna stå emot eller kanske rentav vara en kraft emot det för att driva på ett livslångt lärande? Skolan kan ju dra nytta av forskningen genom att se på vilka drivkrafter som lärande behöver förstärka. Det kan ju till exempel vara, det är det här spelen gör väldigt bra på ett sätt. Spelen är väldigt duktiga på att få oss att fortsätta spela spel. Och det är ju det som en del av min forskning kommer att gå ut på, det är att titta på hur man kan använda just de drivkrafterna för att fortsätta lära sig eller fördjupa sig i ett ämne.